Jag också att det ser ut som att lucka till pilkastning är uppe idag. Det kan ju vara en grej man kan göra. Tror att hon lyckan där, det tänker jag göra sedan. Men det var lite slagen i pilkastningen, så att öppet är det där borta. Lite lugnt som sagt, Vertical Expression ska vi ta och spela lite country här igen. Och sen så ska vi komma in för evigt också, så att vi håller om. Jag har sett det som det går.